Jag ska ge er två smarta knep, och det första är att när man använder sirap kan det bli väldigt geggigt, och då är det smart och doppar de in mjöl så här innan. Så. Och sen häller man in mjöl. Nej, sirap. Så. Oj. Så. Och sen tar man bara... Kolla vad lätt det blir. Så, det bara ramlar ut. Det här är mitt andra knep. Ibland när man häller i smeten i såna här former så välter de. Och då blir jag så himla irriterad, så då har jag kommit på en lösning till det. Då tar man den här. Man tar inte så mycket olja. Det är olja, och så tar man och smälter ut oljan över hela såden. Sen tar man bara de här och trycker fast dem. Så,